Jag vill inte ha dina pengar, ingen diamantring. Den sortens uppskattning, den betyder ingenting. Verkar vana att få allt det du pekar på. Vänjer dig vid tanken på att det inte blir så. För när det gäller mig vill jag ha kvalitet framför kvantitet. Du måste finnas här och hör mig hjärtat, för annars är det ingen idé. Ska jag bara passa in, passa in som något tidsfördriv? Vad ska du med mig? Kan du svara mig på det? Det är något du vill ha, men mig. Men vad menar du med det? Jag lever hellre ensam än i förljugen tvåsamhet. Men om du är ärlig,